Hej klassen! Nu ska vi titta på frågorna om elektrokemi som du hittar i boken. Om du har upplaga 1 så finns de på sidan 269 och om du har upplaga 2 så är det frågorna på sidan 295. 269 respektive 295. Den första frågan. Vad menas med att en metall är ädel? En ädel metall vill inte så gärna reagera med andra ämnen och det är också de som du skulle kunna hitta i naturen om du har tur. Ädla metaller, där har vi till exempel guld, platina, men även silver och koppar räknas som ädla metaller. Det gör de eftersom de inte reagerar med saltsyra. Fråga 2. Ge exempel på tre oädla metaller. Oädla metaller är alla metaller som reagerar med saltsyra, alltså HCl. Och det är i princip resten. Men vanliga oädla metaller är ofta sådana som man ser i batterier, till exempel litium, zink, också en oädel metall. Järn vet ni att det rostar. Om det hade varit en ädel metall så skulle den ju inte rosta på det sättet så lätt. Så järn är också ett exempel. Ni kan svara ganska många andra metaller också där som inte är fel. Så länge du inte svarar guld, silver, koppar eller platina så ska du i princip kunna få rätt svar på den här frågan. Ja, fråga 3 har vi redan besvarat. Exempel på ädla metaller, alltså sådana som inte reagerar med saltsyra. Och där hade vi då silver, guld, koppar och platina. Hur kan du testa om en metall är ädel eller oädel? Ja, med risk för att du förstör metallen lite grann så kan du helt enkelt droppa saltsyra på den och du kommer se. Till exempel har ni prövat med magnesium vad som händer om man har det i saltsyra och då blir det ju vätgasutveckling. Och magnesiumet löser upp sig och blir till jonform. Fråga nummer 5. Hur sorteras metallerna i spänningsserien? Spänningsserien, det där du ser här, förenklad variant av spänningsserien. I PowerPointen så finns det en lite mer avancerad version. Och här går den från mest oädel, långt till vänster, till högst ädelhet, långt till höger. Och däremellan så ser du väte. Så att det handlar alltid om vilken som är mest ädel eller mest oädel. Den ädlaste kommer alltid vinna kampen om elektronerna. Ni kanske kommer ihåg när jag klättrade upp på bänken här inne. Så att om det skulle vara två oädla metaller som till exempel bly som finns i en lösning. Du har blyjoner och du har litium i sin metallform. Då måste litium ge bort sina elektroner till bly. Om du däremot har bly som metall och litium i en lösning så händer ingenting. Det där handlar om. Vad händer när järn läggs i en lösning med kopparjoner? Ja, det här har jag visat också i genomgången. Letar vi upp vart järn är någonstans. Där finns järn. Koppar är mer ädel och det betyder att koppar kommer att vinna kampen om elektronerna. Så det kommer bildas ett kopparlager ovanpå järnet och järnet kommer att gå ut i lösning. Alltså, du hade kopparjoner. De tar upp elektroner. Och det blir koppar. Det kommer du se att det blir så här gulbrunt istället. Medans järnet måste lämna ifrån sig elektroner. Till exempel 2E-minus. Järn kan ju bilda lite olika varianter. Och gå ut i lösning. Det är det som kommer att hända.
Vad händer när silver läggs i en lösning med kopparjoner? Ja, igen, du tittar vem som är ädlast och då ser du, oj då, silver är ädlare än kopparjoner. Alltså kommer inte silver att lämna ifrån sig några elektroner. Det händer ingenting. Så här kan man hitta på fler exempel. Förhör gärna varandra. Vad händer om man har guld och lägger det i en lösning med järn? Nej, ingenting. Vad händer om man lägger en järnbit i en lösning med guldjoner? Ja, guld är ju ädelt. Om du nu lyckas få det att vara i jonform så kommer det inte vara det särskilt länge om det kan sno elektroner någon annanstans. Fråga 8. I naturen finns bara ett fåtal metaller i metallform. Vilka metaller och varför är det just det här? Det är ju det vi har talat om tidigare. Det är bara ädelmetallerna som du kan hitta i sin metallform. Eftersom vätejoner finns det väldigt gott om. Det var frågorna på sidan 269 respektive 295.